Thank you.
Thank you.
kommer att ge er som forskare svar på vilka hinder vi har som kulturarvsinstitutioner, men att också den frågestund som kommer i slutet av dagen kan ge oss en uppfattning av vad det är vi kanske behöver se över för att bättre kunna möta era behov. Tack!